Oj, styggen. Sitter du och stygger dig där eller? Ja, där gör du. Tror du du är nå eller? Nog att du är. Gör du dig väldig? Vem tror du att du är? Var tror du att du är? Tror du du är inom Stockholms förort eller? Det är du inte, Du är på Irlanda Skolan. Du är kvar på högstadiet på Irlanda Skolan. Var du än går så är du på Irlandaskolan. Blicka ut. Ser du alla här? Alla här hatar dig. Alla, överallt, hatar dig och äcklas över vad stygg du är. Du är så jävla ful. Du ska ha stryk, du ska du. Ett redigt kok, frustande Sken Skenavrättning. Där kan de höllas med på skåreskolan och Stodenöskolan. Här på Ilanda är det äkta vara. Jag drömde att du dog. Alla här drömde att du dog. Det här var en våt dröm var det. Sperman dröp ända ner till grannen. Tre våningar under. Det här vore en njutning det. Griner du nu eller? Griner du? Fan vad gött! Jävla snorgärs! Jävla snorgärs! Är det gött att vara sämst? Och veta att den är jämt itten av värd. Värd mindre än noll. Att alla avskyren som pesten. Skulle hångla upp digerdöden hellre än att vara med dig. Det ska ges ut en ny ordbok med bara glåpord riktade mot dig. Det är allt du är värd En avdelning med allt stryk du ska ha. Testa där ljusi i ögat slocknar för gött. Du är att en vandrande tarmsköljning du. Fy fan. Var det gött att bli spolad i toaletten nyss igen? Du älskert. Den enda hygien du sköter som vi sköter åt dig. Syokonsulenten hängde sig när hon såg ett så hopplöst fall som dig. Du är skyldig mänskligheten miljarders biljoner för psykiskt lidande av att behöva se dig. Och nu har det gått till inkasso. Du är en ren sopa och nu trycker vi upp dig mot väggen igen ser du. Nu ska vi sparka in punga på dig. Det ska inte vara fler grenar på det släktträet. Du får inte äta i matsalen. Alla i skolbespisningen, Mathanter, lärare, elever, alla äcklas av att se dig, så vi spyr. Och mobber dig är rent självförsvar mot att dö av ofrivillig bulimi. Du får äta på toan du, ät skit. Ta att nu toalettdyken. Du kommer alltid att vara ensam, ille ansedd, illa omtyckt, fullkomligt oälskad. Du kommer alltid att vara utstött och hatad och alla äcklas av dig. Det har du fått lära dig här på Ilanda. En har fått påminna dig många gånger men jag tror jag får ge dig skapligt betyg i att ha uppfattat detta. Att du är sämst. Värdelös bortom all fattningsförmåga. En liten skit. Högstadie, det tar aldrig slut för dig. Det är faktiskt inte mer än rätt att du dräps. Att du dräper dig själv. Kom hit ska jag sparka in punga på dig. Kom hit ska jag trampa in ansikte på dig Sitt där och griner då, styggen Tror du du är en, eller? Käcker du eller? Jävlar vad stryk du ska få Du, jag har en lärdom till dig ja. Det är att du är helt värdelös Fy fan vad ful du är Ja Hör du på mig eller? Fy fan vilket missfoster Bara en jävla pöse med slam nu har vi upprop. Är styggen här? Öj, styggen, är du här? Ja där är du. Jag ser dig att. Det är svårt att undgå. En känner stanken. Vad gött att styggen kunde komma till denna lektionen då. Vi ska pässe på dig, Skavi. Vi ska drita på dig, Skavi. Så du dränks i U, vad gött. När dine ögon slocknar då är jag nöjd. När din respirator visar ett streck, då är det jag som körker upp champagnen. Du kan aldrig skölka från Ilanda skolan Vilken toalett vill du bli spolad i nu då? Det är bara att välja. Du ska få skrika inombords. Du ska knäckas för livet. Och minnas den här tiden. Att vi hatar dig och att du, du är inte nåt du. Du är ren skit. Borde lägga upp dig här vet du, mot skolbänken, nacka dig bara och knäcka till. Ah ja, vad gött! Hör hur nacken går i tu och livet blåser ur dig. Och vi kan andas frisk luft igen. Griner du fortfarande eller? Fan vad gött att du griner, det skulle jag också gjort om jag var så jävla stygg och ful som du är. Nu har vi fått nog av dig. Nu blir det kulissera för dig. Både bildligt och bokstavligt.